fan har du? Vad fan? Hallå. Och ja. Kan ni bulgariska nu då? Absolut. Vad heter Hora på bulgariska? Vad fan har du gjort? Jag pissar på mig helt enkelt. Han vill lyfta sig. Vad fan ska man göra? Fan också. Vad har du problem? Skit. Och telefonen? Kan det bli billigare? Ja, cirka 50 spänn ungefär där omkring för en liter vodka. Jag ska höra det om man spelar... 12 va? Här sitter jag med Andreas Möller. Lasur var vi på. Hur var det då? Ja, det var bara en massa håriga bulgarer. Och det var intervjun för idag. Det var en pillerpåverkad tyska som Gary var skitsugen på. Men hon var högre än det här hotellet. Det är sant. Det var bara medelåldern på den här lasur. 18-20, max. Hur många av de 18-20-åringar snackade du med i Edfell? Mellan 225 stycken faktiskt. Och på den här sidan så har vi tjejerna som kör slagom. Med jättemycket volym. Det här var ett spritbord. Och det är inte ens hårt. Kolla bort. Vatten. Fattig. Jävla gudsjuk i jävla. Nej, jag är en gammal gubbe. Ni som har ett sånt jävla, det är liksom två meter långt för fan. Man kan släpa i marken när Nu ska jag intervjua Lasse Lennberg om gårdagens... Jag pallar inte. Han pallar inte. Var var vi igår någonstans? Ja, jag har noll. Hur många tjejer snackade du med? Noll. Hur många? Noll. Vad ska vi göra ikväll? Jag vet inte, jag är helt stöd. Jag pallar inte. Vad är det som vi inte gillar? Och sen har han tatuerat också säkert. Jag tar med livsbildet. Det finns en 19-åring teckenspråk som inte lärt oss. Så ni... Kan det bli roligare? De håller på... Det är en sån... Stäng nu här för fan. Nej du här Nackaj, hej då! Jag måste bara dokumentera att igår så vi var det enda på hela stället som hade sandaler på oss. Sexblod, ja. Är det massa? Jag tänker det. Klockan är 12 och kommer han och middagen. Ja. Lasse mår skitbra. Säg hej till komman, Lasse. Nej, jag pallar inte. Ja. Ja, det är jag, just det är jag. It feel up. Han också! Jag visste det! Ja, det är kärlek. Vad fan är Lasse? Han är på väg ner till Polen. Vad händer i Polen? Lasse ska ner och styra upp det hela nu och ta tag i det. Kör någon powerpoint i demonstrationen. Han skapar container och går i Polen. En gammal använd kondom. Garvarna brus just det. Det var en massa folk som fyllde år. Det var någon som fyllde 19 och sen var det någon som fyllde 16. Sen var det Gary som fyllde 35. Ja, exakt. Lasse hånglar med sin första 16-åring. Han såg rätt trevlig ut faktiskt. Ja, hur mår du idag då? Skit som vanligt. Och pallar du inte med? Detta liv. Rökmusik, kass, mat, ingen service. Det är totalt ignorerande. Detta är Sunny Beach. Svar ryska lurer och sjunger. Ja, när Lasse fyller 40 om mindre än ett år så ska vi lägga ihop till den största jävla buttplug vi hittat. Jag pallar inte. Säg något till dina barnbarn nu. Köp en buttplug! Det här är inte en buttplug. Nu är jag och Gary på väg från Sunny Beach till Nässeborg. Lasse han ligger hemma och sover för han gav allt han hade innan. Och det tar vi en annan gång i den historien. Golden Sands, ja. Så ännu längre är det väl... Sverige. Äkta, fullhumra och gamla
Det är ju äkta, vad fan. Nej, det är inte äkta. Detta är för Möllers skull. Exakt. Jag kör. Detta måste ju vara 2000 år gammalt. Du tror inte på det? Nej. Ja, här slänger de gamla gubbar. Säsong, jag är... Vill du inte köpa mig en drink? Säsong, ja. Jag vill ha mineralvatten. Iskallt. Det är du nästa vecka. Ja, nu har vi inte en jävla aning i vart vi åker. Nu ser det jävligt till ut. Nu är vi på väg över till Ödemarken och det blir en gruppvåldtäkt här. Är från polisen! Öppna! Hallå! Sover du? Jag får sova. Vad är klockan? Sent. Fem? Ja, nej, sluta. Ja, men nu har vi inte filmat din... Jag har nu kommit in kul med på filmen. Ja, där gick de nu. Ja, där stack de. Nu är det så här va, att vi sitter på en bar som heter Alibill. Ja, men det är där borta. Det är Lars, han Lämbar. Sitter på ett bort, för han, han tycker det är bra jobbat grabbar. Vi har gått jävligt långt va. Och ja, bra musik, god dricka, billigt, en jävla rödgift. Ja, det var en tuff natt i natt. Möller, någon som packar när han tappar på sin mobil. Jag blev stulen. Ja. Träffa två norska tjejer. Ja, och jag fick en kram. Semesterns höjdpunkt. Sunny Beach, snyggaste waitress. Hon trevligaste serverare här. Är det hon då? Ja, det är hon. My god. Tack då. Jag stänger av den skiten nu då. Vad sitter han i? Till Mira. Till Mira. Icke i analen. Jävla kort bakar fram bakta fyren och han har nog smekt den i armhålorna. Skadat. Kan vi bli mer aktiva? Möller tyckte det var jätteroligt att skrika sex blowjob mitt i sex blowjobgatan. Vi blev anfallen, två väldigt arga bulgariska. Ja, varför fan, de blev skitglada. Ja, de blev så glada som kastade saker efter. Ja. De skrattade faktiskt. Just det, sen var vi på det andra stället. Den enda som snackade med oss var bartendern väl. Han var mest toppad på hela stället. Skit att äta nu. Ska jag köpa en öl bara? Alltså jag har känt det här som fan i 20 år. Jag vet hur du fungerar. Skål! Det handlar bara om att komma hem i tid. Alltså. Ska jag filma Mira? Jag går förbi. Ja. När jag går fram och bara gruppvånglar upp henne mot vägen. Ja, vi är patetiska. Ser man då? Ja. Alltså, jag vet inte. Lasse fick sin första diarré igår. Vi är skitglada för honom och hans skull alltså. Det var den ena. Kolla killen. Ja. Han är andra i Lasse. Ja. Veckans ord. Det måste jag helt klart för att buttplug. Buttplug, definitivt buttplug. Ja. Veckans låt. Bot en annan. En annan. Veckans hångel stod ren där jag fått. Ja. En 14-årig norska. Veckans fors, ja det är sex blowjob. Veckans nära gå in i koma. Ja, det är Lemberg i lördags. Ja. Veckans servitris. Mira. Det är definitivt Mira. Klockan. Till vem? Sjönk lite när hon stod och hånglade där med bulgaren. Ja, vi vill inte gå dit med det här. Då ska vi dit och äta alla mål. Just det. Ja, det går inte riktigt. Fan, man får ha lite mer krav.